Jag trodde jag hade kommit till kära handbollsförening. Hej på er! Härligt, nu känner jag mig trygg igen. Mikael heter jag som återigen har fått stora ära att leda den här avslutningen, prisutdelningen, då vi ska lägga säsongen, vad blir det nu, 2018-2019 till handlingarna. Och det är ju en säsong som man från utomstående, om man nu säger så, får lyfta på hatten. För det är ju faktiskt avancemang både för herrarna och damerna. Dessutom finns det ett SM-guld på ungdomssidan som vi naturligtvis ska prata och hylla lite senare om en liten, liten stund. Återigen känner varmt välkomna. Vi kommer ju ha ett hyfsat bra tempo. Som ni ser er omkring så är vi fantastiskt många i den här fina handbollsföreningen. Och det handlar ju om spelarna och ledarna att hylla prestationer man har genomfört den gångna säsongen. För att genomföra en prisutdelning så behöver vi en prisutdelare, och han ska alldeles strax känna sig varmt välkommen när han är tillbaka i Lillkäsaren, för här har han varit många, många gånger. Han är också en kille som var med och vann USM pojkar 97, det enda på killsidan här i kära handbollsförening. Där fanns han med. Välkomna Emil Mellegård! Välkommen säger vi till Emil. Vi hinner säkert ha några ord med honom om en liten stund. Men han är redo att dra igång den här prisutdelningen. Och när jag kikar de här rapporterna jag har fått nu på mejlen här nu under flera dagar. Vad som hänt i de olika åldersgrupperna. Så ser jag också att han inom handbollen byter lite namn, ålder och så vidare. Flickor 17, flickor 19, damjunior och A-pojkar eller allt vad det är. Så jag hoppas jag ska få ordning på det här och att vi får det här att fungera. Första laget vi välkomnar fram är alltså då tidigare damjuniorer, flickor 17-19! Ja, våra flickor 17-19 alltså på plats som har lirat i Division 2-spel och hängde kvar där. Man har varit igång och tränat tre gånger i veckan. Som ni ser så är det en liten trojka som är på plats, men de har kämpat och krigat tillsammans den gångna säsongen. Och ledare som ska belönas här, det är Stefan Wangerås, Jenny Wangerås och Jonas Hederström. Då är det ordförande Tommy som är på plats här. Det var alltså en av ledarna på plats. Och Tommy tog chansen att hälsa på alla. Härligt! Ge dem applåden och kliver av flickor 17-19! Grabbarna är på plats och som ni ser så är det en riktigt stor grupp. Här handlar det om 40 spelare och andra på plats. Så här får Emil kämpa och dela ut pokaler till samtliga. Det är bara att dra igång och dela ut pokaler till de här grabbarna. Det handlar om pokaler som visar att man har varit med och kämpat den gångna säsongen i föreningen. Och det blir också lite blommor till ledarna som vi alldeles strax ska nämna också. Det här är alltså födda 2010-2009. Man har varit igång och tränat två gånger i veckan. Man har två lag i seriespel. Och man har gjort den första säsongen på stor plan. Vilket man har uppskattat och tycker är jätteroligt. Och ledarna, de är stolta och glada över den utvecklingen de här killarna gör hela tiden. Och de här ska iväg. I sommar ska de spela Unicupen och Partille Cup bland annat, som man då längtar efter. Så att säsongerna kliver nästan i varandra här. Här blir det alltså pokaler till samtliga spelare, hundra pojkar 8 och 9 år. Jag vill också påpeka då att vad det gäller ledarna i samtliga åldersgrupper så är det naturligtvis helt avgörande. Man gör ett fantastiskt arbete, ideellt arbetande ledare. Och har vi inga ledare som man heller, inga förening och inget lag. Så stort tack redan här nu till alla ledare. Och ledare på detta laget som förtjänar applåder. Magnus Björklund, Camilla Wågenholm, Cecilia Schmidinger, Linda West och Viktor Jernberg. Ja, han har följt upp Emil hela tiden. Hålla koll på så att alla får sina pokaler och ställa i bokhyllan där hemma eller vid sängbordet. Alla har fått medaljer nu, Magnus.
Härligt. Då ger vi dem applåder, mina damer och herrar. Pojkar födda 2010, 9, 8, 9 år. Nu är det dags för personer som är helt avgörande för föreningen. Det handlar om personer som lägger ner arbete. Det handlar om intäktsarbete som är oerhört viktigt i föreningen. Så vi välkomnar fram personerna i arrangemangs- och lotterigruppen. Välkomna! Ja, det passar väl alldeles utmärkt. Här har vi fyra herrar som säger garanterat, det fixar vi, det löser vi. Jag gör detta, inga problem. Helt ovärdliga personer i föreningslivet alltså. Det handlar om personer från arrangemangs- och lotterigruppen. Så kikar jag ordentligt på de här. De är viktiga för kära HF. Och ge dem nu applåder när de kliver ner. Tack ska ni ha allihopa! Flickor 13 är på plats och vi ska naturligtvis läsa vad de här har sysslat med. Man har varit 18 stycken under den gångna säsongen. Man har tränat 3 gånger i veckan. Man har genomfört träningsläger och även här på hemmaplan och även jobbat med teambildning på Jökbo bland annat. Och lite teori, lite god mat tillsammans och kärraton, allt för att stärka gruppen. Och man har kommit 4 i seriespelet. Man har deltagit i mängder av cuper som Partille Cup, Eslöv, Pre-Season Cup. Skadar vi i Norden Cup och mycket, mycket annat. Och nu laddar man för Partille, Eslöv och Skadar vi Cup på schemat. Och kommer också bli det första USM-spelet för tjejerna. Ledare här, mina damer, Lisa Wetterli, Kjell Jonsson, Lotta Lundberg och Daniel Kuchibojowski. Applåder, flickor 13! Pojkar 17, 19, här är juniorer! Pojkar 17, 19 är på plats alltså. Har jobbat ihop med Varsiterna en gångna säsongen och även fått chansen att spela lite Division 2-spel med Varsiterna. Tog sig till steg 3 i USM, men man har ju guldet med sig från Rösbette Cup som en jäkligt fin merit. Och där hämtade man alltså guldmedaljer och tack, vill man säga, till de här grabbarna som har kämpat på under den gångna säsongen. Och ledare som ska hyllas och belönas, Andreas Eriksson, Kenneth Falkon och Martin Karlsson Preden. Applåder, pojkar 17-19! Flickor 9! Och här ska det väl delas ut lite pokaler, så här får Emil kämpa riktigt ordentligt. Och Tommy börjar lite lätt med ledarna som vi kommer in på om liten stund. Som jag nämnde tidigare, 40 stycken är man, alla är på plats. Man har tränat 2 gånger i veckan. Och man kommer att genomföra ett läger alldeles strax, om jag fattade rätt, här i maj. För att stärka gemenskapen och lagkänslan ytterligare. Och under våren så har man gått över till fullplanspel. Vilket tjejerna naturligtvis gillar väldigt mycket. Junikuppen har man också spelat och ledarna ser fram emot många kupper och väldigt många matcher då man anmält hela 4 lag till seriespel nästa säsong. Ledarna vill också rikta ett stort tack till alla föräldrar som alltid ställer upp oavsett när och hur. Så att, och det tror jag det gäller alla lag i föreningen som varmt skickade tack till föräldrarna för att de behövs. Inte minst när det är dags för bortamatcher och mycket, mycket annat. Under tiden med pokalerna delas ut i tjejerna så ska vi också applådera ledarna för flickor 9 här nu. Jimmy Andersson, Emma Fridlund, Jonas Lundberg, Annika Johansson, Johanna Bäckström och Tobias Andersson. Och det säger vi återigen, utan ledare, ingen förening. De är helt avgörande och samtliga ledare i föreningen gör ett fantastiskt arbete naturligtvis. Alla har fått sina pokaler. Härligt. Då ska ni få dagens största applåd. Flickor 9! Pojkar 10! Ja, härligt. Pojkar 10 är alltså på plats. De har varit igång 2 gånger i veckan. Man har spelat seriespel. Och man har gjort jämna och goda prestationer. Och dessutom så man har höjt lägsta nivån.
Man har varit med i Bohuscup, Partillecup och Taikpixten och man ser fram emot fortsatt utveckling, två lag i seriespel och massor av cuper vill man också genomföra. Ledare, Claes Fransén, Linda West, Sanna Myllymäki, Hanna Fransén, mina damer och herrar, pojka 10! Vi välkomnar personalen och styrelsen. Välkomna upp! Tommy, nu tänkte jag låna dig. Och du tar micken och presenterar de här personerna. För det är ju oerhört viktiga personer i föreningen. Inte minst att, som folk kan vända sig till i olika... Så ta chansen att presentera dem. Tack för det. Vi börjar från höger sätt då. Isabella Källström, styrelsen. Röret som vi kallar honom. Robert Antonsson, styrelsen. Erra Arpjord, styrelsen och herransvarig. Johan Salomonsson, klubbchefen, styrelsen. Magnus Björklund, klubbchef, damansvarig. Gittan, kansliet. Evi, proffsfotograf och sekreterare, styrelsen. Peter Granfeldt, styrelsen, kassör och mycket annat. Och Helena Lundbäck från kansliet sköter det mesta med kaféet och annat. En fantastisk laguppställning, eller hur? Stora applåder! Ja, härlig laguppställning och Tommy som ordförande också naturligtvis. Tack ska ni ha! Här har ni alltså styrelsen och personal! Flicka 10 på plats. Jag tror ni ska bli medaljer där för seriespel. Om inte annars från... förbundet och de medaljerna delas ut till de av ledarna. Det är även lite diplom som man får senare. Det är 40 stycken när alla är på plats. En stor åldersgrupp alltså. Man tränar två gånger i veckan. Tre lag i seriespel har man haft. Man har varit med i Junicupen och Partillecup. Och inte minst så var det ett roligt minne när man mötte varandra i finalen i Partillecup. Och man ser fram emot att åka iväg med övriga föreningen till Skadevik Cup framöver. Ledare, duktiga ledare för Flicki 10. Tommy Allansson, Tina Alenholm, Karo Hofsten, Bella Wangerås, Jessica Hansson, Monica Bylin och Sissi Schmidinger. Flickor 10! Pojkar 16 är alltså på plats. Man har tränat 3-4 gånger i veckan. 18 spelare när alla är här. Man har kommit till steg 2, vad det handlar om USM. Och man har varit med i mängd av cupen naturligtvis. Partille Cup, Göteborg Cup, Skadevik Cup, Nordic Cup, Potatis Cup, Rösbets Cup, Bohus Cup och många, många fler. Och ledarna ser fram emot en fortsatt utveckling. Och man tror verkligen på en stark säsong för att det här är en grupp som gillar att träna och utvecklas starkt. Hela tiden. Ledare P16, här har ni Mattias Korsberger, Mattias Byvik, Joel Fallgren, Marcus Wallström, Tina Nord. Mina damer och herrar, P16! Nu är det dags för mina favoriter. Troligtvis första prisutdelningen. Troligtvis den första medaljen, pokalen man hämtar. Det är här inne nu taket ska lyfta, för de är här för första gången. Mina damer och herrar, här har ni alltså handbollsskolan, pojkar och flickor, 6 år! Ja, släpp fram dem nu så de kommer fram till scenen här, härligt. Jag vet inte om ni ser det, men jag ser underbara leenden. Lite bitar, lite grann på fingrarna kanske. Men de är på plats, de är uppe och de älskar att nu alldeles strax få ta emot pokaler. För det här är tiden som man har kämpat än så länge då. Ganska nya då alltså i kära handbollsföreningen. 35 spelare finns när alla är på plats som alltså varit igång en gång i veckan. Och nu kanske man får sin första medalj, sin första pokal som man tar hem och kommer säkert lägga vid kudden när man somnar ikväll. Och ledarna rapporterar om ambitiösa och fantastiska sexåringar som har utvecklats jättemycket denna säsong. Det handlar om att man har lekt handboll, man har dansat och man har spelat handboll. Så att det här är en härlig start. Och ledarna vill skicka ett jättetack till spelarna för de sprider glädje och energi även till ledarna. Och en medalj som gick sönder där, men den byter vi naturligtvis, inga problem.
Och ledare under tiden de lär ut pokalen, de ska ha den största av applåder. Jesper Rune, Daniel Andersson, Camilla Linda och Vilma Skarp. Ge dem applåder, pojkar och flickor, 6 år! Det är dags för ett individuellt pris. Ett individuellt pris. Och det handlar om årets unga ledare. Och det är klart att unga ledare värmer lite extra i hjärtat, inte minst för kära HF. För det handlar ju trots allt om personer oftast som har varit spelare i föreningen och ganska snabbt kliver över och blir ledare. Det innebär ett föreningshjärta, att man vill vara med, att man vill hjälpa till. Och det här har denna personen gjort lysande. Så årets unga ledare, motiveringen enligt följande. Med ett föreningshjärta av högsta karat bidrar hon med alltid så härlig humor, största lugn och harmoni som ledare i Flicke 10 och som föredömligt ansvarig för våra allra yngsta lirare i handbollslekisen. Hon är också föreningens officiella DJ och sedan några år storstilat ansvarar för musiken på damernas och herrarnas hemmamatcher. Mina damer och herrar, årets unga ledare, Bella Wangerås! Bella Wangerås blir säkert överraskad, eller? Hon är alldeles chockad, men det här är ett välförtjänt pris. En tjej som alltså lägger ner oerhört mycket tid i föreningen i olika med olika uppdrag, får vi säga. Så jättegrattis, Bella. Du är föreningens och årets unga ledare i kära HF. Ge en applåder, Bella Wangerås! Pojkar 12-13 är på plats här. Det är 15-20 spelare när alla är på plats. 2 gånger i veckan har man tränat. Man har spelat seriespel både vad gäller P12 och P13. Här är det en stark utveckling och man ser fram emot USM-säsongen och fortsätta utvecklingen. Cupen, Partille Cup, Skalvik Cup, Tygrikesnatta, Potatiscupen, Bohuscup, Junicupen. När man kommer upp i åldern så blir det mängder av cuper i föreningen naturligtvis när man åker ut och representerar föreningen. Ledare som ska få applåder, Andreas Eriksson, Christian Konradsson, Emelie Strandberg, Magnus Gränsfeldt, Sofie Kronholm, också har varit hjälpliga, Sanna Millemäcki, Viktor Olsson, Alfred Jolsson och Leia Henberg. Där har ni ledartrojkan runt P12 och 13. Ge dem applåder! Flicke 12 på scenen, ledarna är på väg här också. Här kommer det delas ut silvermedaljer till någon av ledarna, för man har en andra plats i seriespel. Man har haft 3 stycken lag i seriespel den gångna säsongen. Nästan 30 spelare, alla är på plats. De här är igång 3 gånger i veckan. Man har haft ett träningsläger inför säsongen i Herrljunga. Och man har varit med i Partille Cup, Skalvik Cup, Rödspätte Cup. Och ledarna berättar att de här tjejerna har tränat bra, både handboll och fys, där alla är i ständig utveckling och man ser fram emot Norden Cup som ju kommer i slutet på december. Silvermedaljen får de alltså av ledarna vid det senare tillfälle. Och ledare, vi ska applådera Filippa Rosberg, Emma Hansson, Hanna Fransén, Jasmin Imamovic och Michel Manichalchi. Oj vad bra han läste det, tänkte de där uppe nu. Och Lars Altus också. Ge dem applåder, Flicke 12! Flickor, 7 år gamla, är alltså på scenen och tillsammans med sina duktiga ledare så ska de alldeles strax ta emot pokaler. Pokaler som berättar att man har gjort en härlig säsong i kära HF den gångna säsongen. Och när alla är på plats så är man 35, men man har faktiskt så mycket som 50 stycken inskrivna barn. Man brukar snitta på 35 stycken på träningarna. Och man är igång en gång i veckan. Eller man har varit det. Och de här tjejerna har tränat på lördagar med glatt humör. De har utvecklats enormt under gångna säsongen. Både på planen och vid sidan av planen mot varandra. Och man ser fram emot att fortsätta träna, fortsätta utvecklas och inte minst att spela lite minihandboll mot andra lag i Partille Cup som kommer. Och sen kommer det ytterligare minihandbollssammandragningar i hösten lite längre fram.
Så här blir det pokaler alltså till samtliga. Tips nu är att ta emot den med vänstern och hälsa med höger. Jättebra. Flickor, 7 år gamla alltså, med sina pokaler i handen. Och ledare här, mina damer och herrar, Therese Bäckman, Jenny Schmidinger-Kläm, Ulrika Granqvist, Jenny Rune och Linda Jonsson ska ha applåder. Nu, tjejer, får ni kanske dagens största applåd. Flickor 7! Bra vibrationer, det har 4 stycken tjejer gjort för att de har faktiskt fått vara med om stora äventyr. Det handlar om en tradition här i föreningen naturligtvis att vi ska hylla och uppmärksamma spelare som har fått dra på sig den gula landslagströjan. Det handlar alltså om landslagsdebutanter och under den gångna säsongen så hade vi 4 flickor från F16-laget som fått debutera och alltså då dra på sig landslagströjan. Välkomna fram Vadi Andersson, Jennifer Johansson, Charit Mobongo och Mona Safari! Ja, här är alltså tjejer som har spelat i landslaget den gångna säsongen och gjort fina framsteg. Inte minst så visar man ju upp kära HF från den bästa sidan. Och naturligtvis skulle ni få chansen att hylla dem här och nu och inte minst titta på dem så vet ni vilka landslagsspelarna är i föreningen i fortsättningen. Så vi önskar de här 4 tjejerna naturligtvis lycka till framöver och vi kommer få se dem på scenen lite senare. Ge dem applåder här och några landslagsdebutanter! Pojkar 7 är på plats. Och det är 18 stycken grabbar. Det ska bli pokalen här också till de här grabbarna naturligtvis. Precis vad det handlar om när det handlar om de här åldersgrupperna. Pokaler som visar att man har varit med och kämpat bra i föreningen. Och ser en kille med blåvit tröja här. Han är extra duktig tycker jag då. Eftersom han har den vackra tröjan på sig. Men det är grabbar som har kämpat under den gångna säsongen. Man har varit igång en gång i veckan. Och ledarna berättar att glädjande är det att se utvecklingen. På att de har blivit duktiga både på spel och vad det gäller regler. För det är också regler det handlar om i handboll som man måste ta hänsyn till. Och man börjar lära sig dem mer och mer. Och man kommer vara med i Partille Cup i sommar. Det handlar alltså om mini-handboll naturligtvis. Och man ser fram emot dessa mini-handbollsmatcher som kommer komma mot andra lag under säsongen. Ledare har vi här, Andreas Kläm, Ulrika Berglin, Susanna Folström, Martin Munktal och Emir Beslagic. Ge dem applåder, pojkar 7! Nästa lag alltså att komma upp på scenen. Vi vill att ge dem stora applåder för de har tagit sig upp till Allsvenskan. Här har ni vårat damlag! Ja, de laget är på plats. De har alltså tagit steget upp i Allsvenskan. Det handlade ju om man kom 2 i serien och kvalade sig då och vann i 2 raka mot Tumba. Så man är alltså tillbaka i den näst högsta serien. Och det handlar om 17 spelare som i regel har genomfört 5 stycken pass i veckan. Och man ser fram emot att etablera sig i Allsvenskan den kommande säsongen. Och det handlar om att alla vi ungdomar ska komma och kika när de spelar sina matcher i Allsvenskan. Ledare mina damer och herrar, Ulf Andersson, Alexander Kos, Marek Kuhn, Martin Johansson och Niklas Gonzalez. Ge dem en jätteapplåder, damlaget! Då är det dags att dela ut priset till årets damspelare. I helgen hände något väldigt stort i föreningen, för ni som vet, ni vet. Mina damer och herrar, jag tycker vi bara lyssnar till musiken och följer musiken. Välkomna till Skål 16!
Flickor 16, det här är alltså svenska mästarna från den gångna helgen då man var och knep SM-guldet. Man gick alltså obesegrade genom säsongens alla USM-steg. Något ledande naturligtvis, och spelarna är otroligt stolta över. Det här är en åldersgrupp som vi varje år har pratat mycket om. När man hämtar guldmedaljer lite varstans, och det har man gjort den gångna säsongen också. I Varberg Preseason Cup har man vunnit guld. Anlis Cup tror jag heter, Bitter Silver, Göteborg Cup Guld, Skadum i två lag i semi, Norden Cup Silver, Röspet i Cup Guld och mycket, mycket annat. Men kanske det allra finaste naturligtvis då SM-guldet som man bärgade i helgen. Ledarna ser fram emot att förbereda tjejerna ytterligare, för det handlar ju trots allt om att bli seniorspelare på sikt, och det är det som är uppdraget för ledarna, och de känner en lite extra för det naturligtvis. 38 spelare, alla är på plats. Och här står det, hur ofta har ni tränat? Svaret är mycket. Och det är precis det handlar om för att ta sig hela vägen och bli bäst i Sverige. Ledare Alexander Kos, Daniel Strandberg, Erik Feif, Magnus Gränsfeldt, Caroline Andersson och Sanna Olsson. Mina damer och herrar, vi reser på oss i bänkarna och utbringar att fyrfaldigt lever för svenska mästarna. De lever, hipp hipp, hurra! Flickor 16! Ja, flickor 14 är på plats här. Det är 25 spelare. Tränat 4 gånger i veckan. Man har varit i USM och lyckats ta en stolt 7:e plats. Bland Sveriges alla födda 0405. Fantastiskt bara det också. Man har haft 2 lag i seriespel och man har en hel del cupmeriter att se tillbaka på, bland annat guld i pre-season. Och ledarna berättar att man satt upp som mål i år att komma till steg 5 i USM, och det lyckades man med. Och dessa tjejer kommer nu att bli A-flickor tillsammans med våra duktiga 03. Men först ska ni ut och resa tydligen till Kroatien, ska det här gänget göra. Få njuta riktigt tillsammans. Vi önskar en trevlig resa och ha det riktigt bra där naturligtvis. Ledare Linda Kristiansson, Åsa Salomonsson, Erika Hofström, Caroline Andersson, Dan Olin, Leif Svensson. Applåder till våra duktiga ledare. Applåder flickor 14! Pojkar 11 är på plats och vi har ju också en Moa Svensson som kommer, är hon på plats här, som brukar vara med också pojkar 11. Det är 15 till 18 stycken, 2 gånger i veckan tränat. Man har varit och spelat Unicup i Uddevalla förra året, i år ska det bli Skadevi Cup bland annat. Unicup, Göteborg Cup, Tygre, Potatiscupen och nu till helgen är det Bohus Cup, va? Det stämmer. Ledaren, är vi med? Är det Bohus Cup i helgen? Ja, härligt. Och de ser fram emot riktigt seriespelen kommande säsongen och återigen då massor av cuper. Man får medaljer också, det delar ledarna ut senare för seriespel. Och ledare Tommy Strandberg, Viktor Olsson, Alfred Johansson och Evar Karklins. Karklins, hur säger man? Ja, det var bra. Applåder, pojkar 11! Nu har vi klivit in lite grann på individuella priser igen. Det handlar om lite hyllningar i 27 oktober. 27 oktober hade föreningen jubileumsfest, får vi kalla det. Jubileumstillställning. En tillställning där många av er naturligtvis var på. Man delade ut mängder av hyllningar, medaljer till olika personer i föreningen som har gjort olika saker och inte minst då viktiga och bra saker för föreningen. Vissa var inte på plats då, så naturligtvis vill man passa på här och nu att hylla de här speciella personerna som har gjort lite extra för föreningen. Så jag börjar och läser lite innan till med motiveringen. Hon har verkat som ledare i 2 åldersgrupper, var med på flickor 90s fantastiska resa
följde sedan upp detta med att vara med pojkar 95 på samma sätt. Hon har dessutom varit med i Kära HF styrelse och drivit klubbens populära klubbshop i många, många år. En av föreningens verkliga eldsjälar. Välkomna Susanne Birik! Ja, vi hoppas vi överraskar de här personerna riktigt ordentligt här nu. Tommy och Emil delar ut lite välförtjänta gåvor från föreningen. Och det handlar alltså om personer som har gjort lite extra för föreningen under lång och trogen tid, får vi ändå säga. Och där representerar Susanne en av dessa personerna på ett föredömligt sätt. Så ge henne applåder ordentligt och tack för det du har gjort här. Susanne Birik! Vi har två personer som inte är på plats, men jag ska läsa motivering och de ska få en applåd i slutet också för det de har gjort. De kommer få sina gåvor naturligtvis senare. Han har tränat klubbens flickor 91-lag och fick fina framgångar här. Samma sak när han senare tog över vårt pojkar 95-lag som han var tränare för i många år. Han har dessutom krönt detta med flerårigt styrelsearbete där en av delarna blev att vara ungdomsansvarig i styrelsen. En av föreningens viktigare ledare genom applåder, Mikael Bergqvist. Sen får vi kalla det en föreningslegendar. Han varvades till herran av Hultan år 1999 och i 20 års tid varit ledare i föreningen för minst två lag varje säsong. Och jag kan inte läsa upp alla lagen, men ge honom en jätteapplåd för det här är en trogen kära hit, Stefan Rosén! Och så har vi kommit fram till den sista hyllningen då som man då egentligen skulle haft då på den här jubileumskvällen 27 oktober. Men vi tar den här och nu och då handlar det faktiskt om årets eldsjäl. Är föreningen trogen trots att barnen för länge sedan avslutade handbollskarriären. Han syns som stöttskön inkastare på damernas och herrarnas matcher med glimten i ögat. Han hugger på eget initiativ i under samtliga dagar på Norden Cup, allt sedan barnen medverkade en gång i tiden och han gör det fortfarande. Detta bara för att det är så jäkla roligt. Årets eldsjäl! Tänk om alla föreningar hade haft sådana. Stefan Sjöstrand! Det är vi som ska buga, Stefan. Lite gåvor från föreningen naturligtvis till Stefan. För allt det han har lagt ner och kämpat med den här föreningen. För det handlar ju trots allt om att han trivs i den här föreningen. Och det tror jag ni allihopa gör. Men Stefan har gjort lite extra som föreningen naturligtvis vill hylla. Och Tommy han håller... säger ungefär samma sak som jag så här nu. Genom applåder, Stefan Sjöstrand! Då ska vi kliva över lite grann till spelare, för också på den här jubileumstillställningen så delar man ut priset till spelare som har gjort flest matcher i representationslagen. Och gjorde man då både på tjej och på herrsidan. Och nu ska vi ta upp några som inte var på plats här. Det handlar om totalt tre stycken personer. Vi börjar med den första grabben. Han inledde sin gulsvarta handbollskarriär i mitten av 90-talet och har sedan barnsben varit moderklubben trogen. Debut i herrarna som 17-åring 2005. Han är ett minne. Debuten som 17-åring 2005 är ett minne för livet tillsammans med snart två allsvenska sektorer. Och nu blir det alltså en till. En sak är säker. Få personer har bidragit så pass mycket under årens lopp på planen. Som kulturbärare och som en skön stämningshöjare. Här har ni legenden Mackan Eriksson! Marcus Eriksson är på väg upp här alltså. Lång och trogen tjänst i herrarna, mängder av matcher, alltså en av dem som har spelat mest matcher i vårt herrseniorlag. Det blir lite blommor och fina ord från vår ordförande Tommy. Och det var en självklarhet att få de här personerna som alldeles strax kliver upp här. Marcus, jag tror du ska stå kvar lite grann så ska de ta bilder på alla E3 så du får gotta extra mycket här nu i solskenet. Då handlar det om mest matcher på damsidan, alltså en av dem som gjort mest matcher. Målvaktsgiganten också från 76-laget som i många år såg till att det var otroligt svårt att göra mål på Kära HF. Här har ni Kristina Aspekvist!
Kristina är på plats här också och tar emot lite blommor från Tommy och får visa upp sig. Och det här är en uppskattning alltså till Marcus och Kristina för lag och trogen tjänst i föreningen och kunde alltså inte vara med på jubileumstillställningen som var i oktober. Det kan vi inte heller nästa person. Och det handlar om en otroligt stark försvarsspelare med både vasskott och stark genombrottsspel. Numera en trogen ledare och det är extra roligt att våra spelare stannar kvar och blir ledare. Välkomna Jenny Schmidinger! Ja, då har vi alla tre på plats. De har alltså representerat vårt representationslag CRHF och gjort det under lång och bejublad tid. Jag vet att Evi vill ta lite bilder så trycker jag upp lite grann här nu så våra fotografer kan få ta. Kan ni titta på Evi här lite nu och vara duktig här? Precis som att ni gör det varje vecka. Stort tack! Ge dem applåder! Flickor 11 är på plats. Här blir det medaljer för spel i seriespel. Det blir diplom som ledarna delar ut lite senare. 26 spelare, alla är på plats. Stiligt klädda här ser vi också. Svarta och gråa områden. Man har tränat tre gånger i veckan. Man startade med ett läger och övnadsläger i Stora Höga. Man har haft alltså två lag i seriespel. Man har lirat Arran i Sopen, Patrik, Göteborg, Cup, Skorvik, Cup, Tajkpiksten och många mer. Här handlar det om att fortsätta utvecklas, ha roligt och skapa minnen tillsammans. Medaljerna ser jag att Emil lämnar över där borta nu till spelarna lite senare då i Flickor 11. Ledare Kristina Aspekvist, Therese Kahnhede, Rebecka Holmström, Therese Bergström och Leif Svensson. Ge dem applåder, ledare och spelare Flickor 11! Ja, nu kliver vi vidare och ni som var här, ni minns i den sista omgången besegrade man kroppskultur där man vann med 40 mot 19. Man tog alltså in de 18 målen som behövdes mot Vinslund. Det var det de hade till godo för att bärga seriesegen, för att ta klivet upp i Allsvenskan, den näst högsta serien som finns i Sverige. Här har ni våra herrseniorer! Ja, våra här seniorer, våra allsvenska spelare på plats, precis som damlaget alltså, så är det allsvenskan som gäller. 22-23 spelare som har kämpat och krigat den gångna säsongen. Man har ju tränat i regel 5-6 pass i veckan. Det har varit fler när det gäller även egen träning. Och man drog igång i Anderstorp med en liten turnering på försäsongen. Man har haft träningsläge på hemmaplan och man är alltså slutsegrare i Division 1 Södra. Och numera spelar Allsvenskan nästa år, alltså man också spelar i Division 2 Västra. Och naturligtvis är man mycket nöjda med den gångna säsongen då man uppnådde målet. Precis vad det handlade om, att vinna serien. Och den nya säsongen, om jag förstår det rätt, så är man i stort sett redan igång med försäsongen. Och för att förbereda sig på optimalt inför den kommande säsongen. Och det ska naturligtvis bli extra roligt att möta krafterna och få möta lite nya lag, huvudtränare, tränare, lagledare, materialare, målvaktstränare, sjuknast. Ja visst, de heter Björn Mars, Charlie Röxner, Stefan Rosén, Mats Strandberg, Niklas Gonzalez och Martin Johansson. Och spelare. Och när vi har en seriesegrare på plats, då gäller det att resa på sig ute i bänkarna och utbringa ett fyrfaldigt leve för seriesegrarna. De lever, hipp hipp, hurra! Allsvenskan, här kommer kärra! Tack ska ni ha, grabbar! Flickor 8! Här var det stora leenden uppe på scenen nu. Och då pratar jag inte om ledarna. Utan det är glada tjejer som är på plats som ska få lite pokaler. Pokaler ska Emil dela ut till tjejerna, Flickor 8 alltså. Som är hela 44 stycken när alla är på plats här. Och de har tränat två gånger i veckan. Och man har lirat fyra roliga mini-handbollsturneringar. Man har spelat Bovis Cup, Unicupen. Nej, man ska spela Bovis Cup naturligtvis. Det är nu i maj och så kommer också Unicupen i juni som cupen heter. Det var ju svårt att lista ut att det var juni som gällde det. Och här blir det alltså pokaler till tjejerna. Och kommentarer från ledarna, det är att det roligaste av allt är att få spela matcher och turneringar mot andra lag.
Och nästa år ser man fram emot att få börja spela på lite större plan. Det är det som väntar de här tjejerna. Och Emil har följt upp med att dela ut medaljer alltså till, eller pokaler ska vi säga, för det är det handlar om, att ställa på hyllan där hemma flickor 8. Under tiden de delar så ska vi applådera ledare som gör ett fantastiskt arbete. Malin Veteli, Eva Kalle, Emma Allan, Allenholm, Andreas Lundgren, Andreas Rosvall, Niklas Björk, Patrik Johansson och Peter Persson. Där har vi ledare för flickor 8. Vi får stå kvar lite till, tjejer. Stå kvar lite till nu. Kan vinka lite. Är det någon som vill sjunga en sång? Är det någon som vill sjunga något? Ingen? Nej. De kommer ångra sig sen när de kommer ner. Vi ser så vi inte missar någon längst bak nu. Det är alltså sista åldersgruppen som är uppe på scenen. Sen handlar det om 3 stycken individuella priser vi ska dela ut alldeles strax. Men först applåder ledare och spelare flickor 8! Nu är det dags att belöna och uppmuntra och dela ut priset gällande årets ledare i kära HF-säsongen 2018-2019 med följande motivering. En ledare som gått den långa vägen genom föreningen, först ungdomsspelare, sedan elitspelare, egna barn och åter i verksamheten, nu som drivande, pedagogisk och mycket uppskattad ledare för flera av våra lag. Mina damer och herrar, årets ledare i kära HF-säsongen 2018-2019 heter Cecilia Schwieringer! Här har ni alltså årets ledare. Emil delar ut kram och en mycket fin statuett. Lite blommor från Tommy. Och det ska bli... Cecilia, står kvar nu och tittar på EV så vi tar några bilder också. Men den omröda, där har ni alltså årets ledare, Cecilia Schmidinger! Ja, mina damer, det är dags för årets damspelare. Som ni vet tidigare så tog man steget upp i Allsvenskan. Det gäller också årets herrspelare alldeles strax, så att det är lite extra här och nu. Årets damspelare, en personlighet som alltid sätter laget i förarsätet och är en oerhört viktig person i vårt damlag. Låg bakom en mirakulös vändning där vi var helt uträknade från Allsvensk avancemang ett tag efter jul. Men därefter har hennes och andras insatser gjort så att det blev Allsvenskan och att den blev verklighet. Årets spelare på domsidan 2018-2019. Hon heter Åsa Björklund! Åsa på plats. Stort grattis naturligtvis. Här blir det också priser och blommor från Emil och från Tommy. Årets damspelare alltså, Åsa Björklund, är på plats här uppe. Målvakt, för de som inte vet, gjort en fantastisk säsong. Och Evi, ja, alla lamporna är jobbiga. Jag står kvar nu, Åsa, bara så vi får ta några bilder med Evi här. De var hemska lamporna i ögonen där. Årets damspelare, Åsa Björklund! Årets spelare på här sidan. Gå till en spelare som verkligen vuxit ut till en av våra riktiga kulturbärare. Han krigar alltid till 100%, såväl framåt som bakåt, och har i år flertalet gånger burit laget på sina axlar. Han sätter skräck i motståndarnas anfallsspelare som försöker borra sig in genom försvaret, och framåt har han i år fått i princip varenda målvakt i serien att verka som en nybörjare. Årets spelare har sedan han anslöt till laget axlat mer och mer ansvar. Han går i bräschen på träningar med mycket god närvaro och visar vägen genom att med glädje ställa upp och latcha med våra yngre spelare i föreningen. Ett föredöme såväl på som utanför planen, och briljerar med sin vikingalook och ett skägg som imponerar. Han vann interna skytteligan överlägset och har ett mycket stor del i årets serieseger.
Årets spelare på herrsidan 2018-2019 i Kära HF, Tobias Jarman! Välkommen upp Tobias, årets spelare på herrsidan 2018-2019. Får en välförtjänt pris från Emil och lite blommor från Tommy. Vi riktar ett stort grattis till Tobias. Lite bilder med Emil är också härligt. Årets herrspelare alltså, Tobias Jarman! Ja, vi var nästan klara. Men jag tänkte vi ska ju säga några ord med Emil Mellegård också. Kära HF, för dem som, du spelar ju idag i RIK, med Börsliv, i högsta serien, elitserien. Du har Kära HF som din moderklubb. Det var här det började. Kan du berätta lite grann hur det var när du drog igång en gång i tiden för länge, länge sedan? Det började ju med man fick Alexander Kohl som tränare, som en liten grabb. Han och Chang som gjorde träningarna lite extra roligt. Därifrån så har det varit mycket lek, mycket träning. Kära har betytt väldigt mycket, så jag är tacksam för allt. Är det extra roligt att komma tillbaka så här och få vara prisutdelare just där du har ju själv varit här ute och klivit upp på den här scenen och tagit emot priset? Ja, exakt. Senast jag var här så satt jag ju där nere där de minsta sitter just nu. Så det är stort att få vara här och jag är tacksam. Du säger att du är tacksam. Det är vi som är tacksamma. Du ska få lite priser också här, Tommy. Vi ska ju tacka våran prisutdelare och önska lycka till i fortsättningen också. Mina damer och herrar, vi tackar våran prisutdelare Emil Mellegård! Stort tack Emil! Så ska jag fylla på med några grejer. Vi ska alldeles strax dela ut lite glass. Och då kommer det vara så att barnen, spelarna, går tillbaka till sina platser. En ledare från varje åldersgrupp går upp och hämtar glassarna. Så ni kommer få dem sen av era ledare. Absolut inga problem. Vill du säga något också, Tommy? Jag tycker att återigen så har vi haft en fantastisk föreningsavslutning. Och den vi har att tacka för detta, det är ju Mikael då som har stått här och pratat denna timme och ordning på oss alla. Så att vi ställer oss upp och ger Mikael Johansson en stor, stor applåd! Ja, med de orden så ska vi nu avsluta. Vi ska avsluta med att resa på oss, precis som Tommy sa. Men nu handlar det om att blicka mot den nya säsongen. Vi kommer stå här igen om ett år och blicka tillbaka. Men nu ska vi blicka framåt och utbringa ett fyrfaldigt leve för Kära HF. Leve! Hipp hipp! Hurra! Tack ska ni ha allihopa! Njut av glassen! Och jag ska med mig blommorna hem till min fru. Varsågod. Tack ska ni ha allihopa! Glöm inte glassen nu!